Och välkommen till Webapp. Mitt namn är Emil Folin och jag är kursansvarig och examinator. Och sen kommer ni även träffa Andreas som ni är vana vid i den här kursen med. Främst då på torsdagar och på den inspelade genomgången som egentligen redan finns ute i alla fall för kursmoment 1-5. Och sen kanske det blir någon genomgång då också i kursmoment 6. Det ska vi nog kunna lösa. Jag tänker att vi i den här lilla videon så tar vi en titt lite på Canva-sidan och sen på även DBWeb.se. Som vanligt, världens tråkigaste Canva-sida, men det finns lite länkar där borta till höger och så finns en översikt över när saker ska då lämnas in här. Så som vanligt, söndag kväll har vi inlämning och sen är projektet på onsdag sista veckan i läsperioden. Borde vara ungefär som det brukar vara. Jag tänker att i och med det så tråkigt här så hoppar vi direkt då till DBWeb.se där vi då tittar igenom kursen lite grann och så vidare. Det kommer vara så att det mesta materialet är kvar från förra året där vi gjorde om den till att utnyttja det som heter Native Web Components eller Custom Elements som vi då definierar i webbläsaren. Och sen kommer vi då jobba med väldigt, väldigt mycket mobildesign då vi vill använda sådana här enheter eller kanske lite större plattor och så liknande. Och där finns både fördelar och nackdelar med att ha små enheter jämfört med kanske sådana här enheter. Så därför så behöver vi lära oss det också och hur vi då kan jobba mot sådana här enheter som vi då alla allt som oftast bär runt i fickan. Så det är det vi ska lära oss rent designmässigt i den här kursen. Sen kommer vi lära oss jättemycket om JavaScript på det. Då allt vi kommer göra egentligen skrivs i JavaScript. Så ja, det finns massa innehåll, det finns massa mål och det finns även en kursplan som länkas till alla längst ner på sidan som ni kan läsa igenom om ni vill det. Gör gärna det, fundera gärna över även egna mål. Vad är det ni vill få ut av den här kursen? Det brukar vara en bra strategi för då att öka motivationen för att läsa kursen och så vidare. Om man sätter lite egna mål. Bra saker jag. Jag kommer påminna er första veckan, föreläsningen där, om att ni har gjort det här. För då kommer vi faktiskt prata om lite om det i Zoom. Så jag hoppas att ni kanske hinner tänka igenom det också då. Sen har vi de olika kursmomenten. Vi börjar med att lära oss Web Components och sen i vecka 2 så lägger vi till en router så vi har möjlighet för olika vyer. Vi vill ju inte bara ha en sida. Vi vill kunna liksom gå mellan olika sidor och komma till dem på lite olika sätt. Så det är de två första veckorna. Det kommer bli väldigt mycket JavaScript. Vi fokuserar lite grann på CSS och så. Kommer även i kursmoment 2 jobba lite med SAS som ni av er som går på programmen. Ni lärde det i design, då kommer det inte vara så mycket. Men för de som går kurspaketet så kommer det kanske bli lite nya saker. SAS är ett sätt att strukturera upp vårt CSS på ett smidigt, enkelt, bra sätt. Så det är det. Sen fortsätter vi kursen. Vi ska jobba lite med formulär. Vad kan man tänka på när det är formulär på en mobilenhet? Kanske ganska stora knappar så vi kan trycka som vi har en muspekare. Sen ska vi jobba med autentisering. Det vill säga att vi vill kunna logga in i vår applikation. Vi vill kunna skydda vissa delar av den datan som vi vill visa upp från användare som inte är inloggad. Och så vidare, och så vidare. Och sen blir det den sista del av kursen då. Och här ser jag att det inte riktigt det som ska vara de namnen. Så vi hoppar här upp och så ser vi lite små ändringar som har gjorts. I och med att vi använder de här Native Web Components så gör vi inte om det så det blir riktiga appar. Vi lever hela tiden i webbläsaren och jobbar på det sättet bara i webbläsaren. Då försvann det ett helt kursmoment ut och det upptäckte lite sent förra året. Så kursmoment 5 och kursmoment 6 blev väldigt, väldigt enkla att jobba med. Så därför så har jag i år slagit ihop det till ett kursmoment. Så kursmoment 5 och kursmoment 6 från förra året blir ett kursmoment i år. Som heter mobila enheters styrkor. Det är inte bara nackdelar med att ha en liten enhet. Den allra största fördelen är ju att vi har med oss den överallt.
En annen fördel är bland annat det som sitter här på boxen, kameran, och sen att det finns en GPS i den, vilket ju då kan göra att vi kan skapa applikationer som kan utnyttja de här sakerna. Så det gör vi i Qsmart 5. Sen i Qsmart 6, som är nytt för i år, i och med att vi slår ihop 5 och 6 från förra året, ska vi jobba med realtidskommunikation med hjälp av det som heter WebSockets, som är en rätt häftig teknik och jag hoppas ni ska få samma upplevelse. Så i och med att vi under hela kursens gång bygger en app för lagerhantering, så kommer den här chatten då vara någon form av kundchatt där vi då allihopa ska kunna prata med varandra via den här chatten. Det ska bli spännande att se vad som händer där. Jag hoppas att det ska bli en bra grej utav det. Just vad det handlar om kurslitteratur för den här kursen. Ja, vi avslutar kursen med med ett projekt, en examination. Vi får se vad vi gör där. Den är fortfarande gulmarkerad. Även kursmän 5 och kursmän 6 är gulmarkerade. Så de kan ni ju vänta med. De resterande får ni jobba på med fullt ut som det ska vara. I projektet får vi se vad som händer. Jag tror att alla gör samma. Tidigare har man kunnat välja mellan två. Men i år så tror jag vi gör samma för att utnyttja det här med realtidskommunikation. Litteraturen. Vi har inte riktigt en kursbok. Så istället så är det den här The Good Parts om JavaScript. En liten tunn, trevlig JavaScript-bok. Sen finns You Don't Know JS, som också är en väldigt, väldigt trevlig resurs. Jag tycker den är nästan den bästa som finns. Och sen från Misstänke, den både har varit med i Webtech och i JS-kursen. HTML och CSS-boken. Bra grej. Sen har vi ju de här små sakerna. Så vi har en rekommenderad studieplan och sen har vi en lektionsplan. Så vi öppnar upp båda de två. Här ser vi att vi börjar måndag den 25 mars och sen fortsätter vi bara hit. Vi ska kapa en vecka sen. Vad bra, trevligt. Det brukar vara bra. Vi ska inte ha lika lång tid. Det är ju trevligt, så får vi lite tidigare sommarlov eller uppehåll i alla fall. Det ändrar jag sen efteråt. Men som vanligt, vi har en vecka per kursmoment, de rättas precis efteråt och sen fredag i vecka 4 kör jag första delen av tre veckors uppropet, där kollar jag om kursmoment 1 är inlämnat. Vecka 6, så det vill säga där, kollar jag om fredagen då också, kollar jag om kursmoment 2 är inlämnat. Hoppas det är glasklart, det ska nog lösa sig. Och sen inlämning av projektexamination då någon gång i slutet av maj. Och sen har vi 29 maj blir det, som är inlämnat då. Och sen är det uppsamlingshit då i augusti och ska vi se om vi hittar här. November. Om man nu vill lämna in uppgifter lite senare. Jag brukar även köra någon upprensning veckan innan midsommar eller veckan innan då någon gång. För att det inte ska ligga något och skvalpa där. Det brukar vara trevligt att få saker rättade innan sommaren. Sen har vi lektionsplanen. I och med att alla genomgångar är förinspelade av Andreas, så har vi lite annat upplägg på måndagen än vad ni kanske har varit vana vid. Så det blir ingen genomgång då. Men alla genomgångar är förinspelade. Sen gör jag det som heter myskodning. Så vi samlas uppe i H430 här på campus. Eller i den här Zoom-länken som väl står där någonstans. Udda, det blir två olika typsnitt. Så får du vara. Och sen från 14.00 så kör jag. Så 00, inte kvart över. Så det är inte riktigt från början men nästan. 14.00 så kör jag misskodning. Då gör jag en applikation som liknar den applikation som ni gör. Men på ett lite annat sätt, område. Och visa lite, och jag gör det oförberett så det kommer att uppstå massa problem som ni kan få hjälpa till med att lösa. Och det brukar även ge en bra insikt i hur jag som, om jag ska säga det själv, ganska erfaren programmerare kan tackla vissa problem, lösa vissa problem under vägens gång. Och så får ni se lite på hur man kan koda ungefär samma strukturer som det är tanken att ni ska koda i då, i ett lagapp.
Sen på onsdagar så blir det föreläsningar som vanligt. Det blir lite kursintro första veckan och sen blir det annars. Föreläsningar. Jag kommer nog fokusera i år väldigt, väldigt mycket på CSS. Hur vi kan designa för den här. Så jag hoppas att det blir bra. Så blir det mer praktisk JavaScript på måndagarna. Vi kanske kommer koppla lite till Web Components, Shadow Dome, Templates och så här. På onsdagar också bara för att visa teorin bakom. Men annars så blir det främst då CSS, hur vi kan designa på ett bra användbart sätt för små enheter. Mycket av det här är också sånt som gäller för stora enheter, självklart. Men fokus kommer alltid i den här kursen ligga på de små enheterna. Sen är det ju våren och då är massa såna här dagar där vi inte riktigt kommer vara på plats. Så vi inleder vecka 2 med annandag påsk. Så får vi äta massa påskgodis istället. Så där är det ingenting. Sen 3 april onsdagen är jag iväg. Så då blir det myskodning och föreläsning, men på distans. Så där har vi den länken istället som jag kan koppla upp mig på från där jag nu är. Och annars så tror jag det är nästan som vanligt förutom då 9 maj där det är Kristi himmelfärds. Men det får ju vänta tills lite så senare skede. Jag tror det kommer bli jättebra. Alla länkar till Zoom finns här. Om det inte sägs något annat så är vi samtidigt uppe i H430. Som vanligt. Så det ska nog bli bra. Ska vi dit vilja. Som vanligt, vi har Discord. Vi kommer att vara hängade även på torsdagen. Vi kommer försöka sätta upp Zoom och lite så. Och sen, ja, det kanske finns något på GitHub Issues man kan använda sig av. Jag vet inte. Kanske. Om det blir någon liten längre tråd eller något sånt. LADOK brukar vara intressant att veta. Kusmen 1 och Kusmen 2. Det är 2,5 HP. Kusmen 3. Kusmen 4. 2,5 HP. Och sen resterande del av kursen. 2,5 HP. Och sen är det projektet som ger slutbetyget i kursen. Så bedömningen där blir även slutbetyg för hela kursen. Kursvärdering och kursutveckling. Vi utvecklar varje år baserat på förra årets kursvärdering. Fyll gärna i den när det är dags för avslut på kursen. Det är väldigt, väldigt värdefullt både för oss som lärare men även för BTH i stort. De kan se att allt går som tåget på webbprogrammet. Så det är något vi gärna vill att ni fyller i. Sen om ni vill så finns det en kursplan. Där kan ni se det officiella dokumentet som beskriver mål, innehåll och så vidare. Annars är det väl bara att säga hjärtligt välkomna till WebApp. Jag ser fram emot den här kursen och det gör jag varje år. För jag tycker det är en av de allra roligaste kurserna jag får möjlighet för att ge. Och det ska bli ännu roligare i år när vi klämmer in ännu mer skoj i den här kursen. Så vi ses måndag den 25 mars tror jag var första gången. Vi träffas till lite myskodning.